Rockstjärnorna presenteras av Ekströms och Hemglass. Hjärtligt välkomna ska ni vara till säsongens tredje Småstjärnorna. De här två första programmen så har vi ju haft celebert besök av stjärnor som Julio Iglesias, Lotta Engberg, Toni Braxton och så vidare. Och stjärnorna fortsätter att välla in. Ikväll får vi bland andra träffa en av Sveriges mest säljande grupper. Det kommer hit en stor flickidol och en riktig, riktig rocklegend. Men innan vi fortsätter vår stjärnkavalkad ska vi ta en titt på kvällens jury. Tommy! Tjena, va? Hej! Hej, hur är det? Det är lika roligt att ses. Ja. Jo, det är med mig, det är jättebra. Ja. Och du också? Ja, självklart. Hör du har ju varit med i lite sån här talangtävlingar när du var liten. Ja. För nu är du ju jättestor. Ja, nu är jag jättestor och jättegammal. Ja, jättegammal. Ja. Men när du var liten? När jag var liten, när jag var 12-årsåldern sådär, så hade jag en grupp. Och vi var med ett par talangjakter, fast vi vann ju aldrig alltså. Nej. Det gick ingen vidare. Det gjorde inte det. Men nu har det ju gått jättebra sen det blev stor. Ja, sen blev jag stor och gick det bättre. Jo, så är det. Och det kanske är någonting att tänka på i och för sig för alla tävlande här då. Att det kanske inte är så viktigt att vinna. Utan, nej, man ska inte ta det på så stort allvar kanske. Precis. För man blir stor också. Då kan det gå bra och ändå. Då kan det gå igen. Titta bara på Tommy. Ja, till exempel. Så är det. Jaha, vad spännande det ska bli att få veta vilka du har med dig idag. Är du nyfiken? Jag är väldigt nyfiken. Ja. Idag har jag två brudar med mig. Två tjejer? Två schyssta kex. Jaha. Ja. Oh, hur känns det? Ja, det känns alltid bra. De är ifrån skilda världar skulle man kunna säga. Fast bara en av dem är ifrån skilda världar på riktigt. Du är ju så fyndig. Ja, hur blir det nu? Ja, nu blir det konstigt. Ja. Alltså en ifrån, okej. Okay. Först och främst då skådespelerskan Lina Player. Tack. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Ja. Det har väl mest varit teater i ditt liv? Det har varit mest teater. Du tänker på de här musikframträdandena här. Jo, nej, jag håller mig. Men har du någon erfarenhet som mimare kanske? Tidigare år? Ganska stor. När du var ung lite? Ja, det stod med hopprep så. Det gjorde mimade du. Till ABBA. Till ABBA, ja. Det är märkligt. De flesta har gjort ABBA, tror jag. ABBA och Beatles. Och Beatles också. Vem var det då? John Lennon? Nej, det var Paul. Paul, ja. Okej. Okay. Ja, välkommen hit. Tack så mycket. Och då har vi ytterligare ett kex. Yes, ett kex till. Ifrån gruppen One More Time. Aha. Sångerskan. Aha, Maria okay. Rådsten. Oh. Förra årets Melodifestival. Ja. Ja, det gick ju väldigt bra. Ja, det gjorde. Vad händer nu? Nu håller vi på och spelar in våran svenska platta en gång till, fast på engelska. Där har namnet, One More Time. Nej. Åh, det är idelfyndiga människor i den här juryn, måste jag ju säga. Det är därför de får komma hit. Ja. Så det är internationell karriär på gång för er? Det vet jag inte, men det är några länder som har tyckt att det här var intressant. Så att de eventuellt vill plocka upp det, så får man se. Ja, vi håller tummarna. Ja, vad kul, tack. Vad kul att ni är här. Och ni är redo? Ja, ja. Absolut. Ja. Då tycker jag att vi kör igång.
Då ska vi få träffa kvällens första artist och det är Daniel! Tjena! Tjena! Du studsar in! Ja. Yeah. Vilken härlig kram jag fick där av dig. Mm. Du är en fotbollsgrabb. Ja. Yeah. Mm. Vad har du för plats i? Målvakt. Målvakt är du, ja. Mm. Hur är det? Då undrar jag sådär, hur känns det när man släpper in ett mål? När man inte lyckas ta bollen? Det känns inte roligt. Blir du ledsen då eller blir du arg? Arg. Arg? Ja. Och skriker? Nej. Brukar du skylla ifrån dig då att det är någon annan som har... Nej. Och när du räddar, för det gör du väl oftast? Ja. Räddar, då är det toppen förstås. Ja. Jag var ju tjuvkikad lite på dig när du höll på att repetera förut. Jag såg att du är ju en hejare på hiphop alltså. Mm. Kan man få någon smakprov på några på steg här? Ja. Kan du visa mig några steg här ute? Ska vi se. Här får du stå tror jag. Så att det syns. Och så får du vända upp så att kamerorna ser. Okay. Så att du kan lära dem där hemma. Nu får alla hemma stå upp. Mm. Och så ska Daniel Delamotte visa. Det går rätt snabbt. Ja, men det, ja, vi hänger med. Vi kan köra i slow motion, vet du. Oj, oj, oj! Det var kurs 1. Åh, bra Daniel! Det var kurs 1 i hiphop. Ah. Ja, det där kan bli ett jättebra program, tror jag. Mm. Nu ska vi däremot göra ett helt annat program. Det kanske blir lite dans här också. Ska du dansa något i det här? Mm. Aha, spännande, spännande. Då undrar jag förstås vem det är du ska vara. Peter Andre! Åh! Oh, det är han den här killen som alla tjejer tycker är så snygg. Ja. Yeah. Ja. Vad har han på sig? Han brukar vara bar. Har bar överkropp? Nej. Nej. Han gillar väl att visa sina muskler, gör han inte det? Mm. Ja. Spännande. Vad har han för färg på kläderna, vet du det? Svart. Svart? Ja, vi har lite svart här att välja på. Svart där. Svart här. Ja. Yeah. Är det det? Ja. Yeah. Tjusigt. Han är mörkhårig, va? Ja. Ja, då blir det peruk på dig då. Mm. Du kommer bli jättesnygg i det här, Daniel. Mm. Så, då ska vi alltså få se Daniel förvandlas till Peter Andre. With you, I need to be with the woman that
Yes, jag tycker du är mycket häftigare än den här Peter. Ja, det är mycket bra. Du får ställa här och så vidare lite så. Då ska vi få höra vad Maria. Jag tycker alltså du var super bra. Du var så här häftigt cool och laid back som Peter Andrea. Lite så här ball snubbe verkligen. Och sen är det så att han har ju krossat väldigt många flickhjärtan världen över. Och det tror jag också du kommer göra. Alltså, hade jag varit liten tjej hade jag blivit dökör i dig. Lina? Ja. Jag tycker att du verkligen har hittat precis det där bredbenta gunget som jag gillar jättebra. Och så gillar jag dina gester, de är mycket precisa, den här looking in your eyes. Mm, jättebra. Porträttlikt. Och du har blicken, måste jag säga. De fick till hår. Har du färgat hår? Nej. Nej. Jo, lite där. Lite där, ja. Just det. Mm. Och så skulle jag också vilja ge en extra applåd åt de fantastiska dansarna. Ja, det har vi ju. Vi har så duktiga dansare från Lasse Kühlers dansskola. Tack så jättemycket, Daniel. Nu ska jag väl träffa ett helt gäng. Det är Martin, Linn, Sofia och Andreas. Tjena! Vilket gäng! Martin, du var på väg hit först. Vad tänkte du göra då? Du var på väg så här mot mig. Och sen gick du tillbaka. Ja, jag tänkte krama. Ja! Men kom! Du får jättegärna krama mig. Ja, men det var väl bra. Så där. Åh, tjejerna. Och så har vi här Andreas. Nu ska vi se. Nu sitter den här. Nu hamnar grabbarna där borta bredvid varann. Och det är Andreas alltså. Mm. Och det är Martin. Mm. Och det är Sofia. Och det är Linn. Mm. Vad är ni för några filurer då? Var kommer du ifrån? Ja, till exempel. Kina. Kina? Mm. Kina. Allihopa? Kina. Mm. Jaha. Och ni går på samma dagis? Ja, och lekis. Och lekis. Jaha, och vad gör ni för någonting? Ja, ni spelar ju fotboll. Ja. Mm. Fotboll och tjejer, såg jag. Mm. Martin är lite, det är fotboll och tjejer för dig, va? Mm. Ja. Johan är bäst och sen kommer han. Sen i fotboll? Kommer, ja, och sen kommer Henke, Henrik. Ja. Han är bra också. Men ni tjejer, ni håller inte på med fotboll? Nej. Dans är det mycket. Vad ska ni bli när ni blir stora? Blir ni fotbollsproffs då? Mm. Ja. Det blir ni. Inga annat sådär som ni vill bli när ni blir stora? Nej. Och tjej? Jag tror att jag ska bli polis. Polis? Mm. Jaha. Det tänkte jag säga, polis eller fotbollsproffs. Det blir polis eller fotbollsproffs. Och tjejerna, ni ska bli? Är det något pinsamt? Jag ska bli hård. Så vi har två poliser och två hårsfrisörskor. Ja. Ja. Kanske fotbollsproffs. Ja, och kanske. Eventuellt fotbollsproffs också. Då undrar man ju, det här blir ju något kul band. Då. Vad är det för band med hårsfrisörskor och poliser i? Ace of Base. Ace of Base. Vilket gäng, va? Och ni har fått hjälp på dagis och hållit på där, va? Mm. Och repat. Då ska vi se vad ni ska ha för kläder. Är det gult har vi där, en jättefin gul klänning. Och vad vill du ha, tror du? Ska du ha också gult? Här är gult. Ja, det. Titta, men det är ju nästan som du har på dig. Du behöver ju knappt byta om, alltså. Den är lite glansigare den här förstås. Åh, du är också en sån glansig, snygg. Blått och gult blev det. Snyggt! Då ska vi få se Martin, Linn, Sofia och Andreas förvandlas till Ace of Base! You can do what you wanna, 'cause these are the
ni bugar och bockar så fint här alltså. Åh, vilka tjusiga kostymer ni har här, killar. Tjena. Här, ja, vad fint ni så. Alldeles strålande. Ja, absolut. Vet du vad, jag tänkte passa på här och säga lite grann också om vad det är vi tittar på i juryn. Ja, det är jättebra. När vi bedömer alla artister, va? Ja. Och då är det så här att vi tittar på inlevelse och utstrålning. Förmåga att efterlikna originalet i både framträdande och karaktär. Så heter det. Så heter det? Ja. Först och främst så tänkte jag på den här några detaljer när tjejerna går över till killarna där, lånar ut mickarna, ja, va? Just det, ja, det var också ballt, tycker jag. Och sen just på slutet, de här svarskörerna som kommer, att ni killar hade liksom tränat in det då, det tycker jag var jätteballt. Vad, hade ni järnkoll, hörni? Mm. Jättebra, tycker jag. Jag vet inte vad jag ska tillägga riktigt annat, men jag tyckte att det var fantastiskt jättebra. Det är ju så att Ace of Base är inte direkt kända för att vara så där, ta ut svängarna ordentligt på scenen. Men det tyckte jag faktiskt ni gjorde. Ni gjorde det helt otroligt bra. Det är en sån här schysst scennärvaro som man brukar säga. Sen är det så att Ace of Base sålde, vad var det, 25 miljoner av sitt debutalbum. Om det är så att ni är bättre än Ace of Base, jag undrar hur det ska gå för er i framtiden då egentligen. Va? Ni var ett dunder. 35. Ska ni satsa på att bilda något band? Ja, varför inte? Ja, varför inte? Blir det synd då för dig förstås? Ja. Ja. Schysst skägg där. Ja, verkligen. Ja, du fick lite skäggstubb du också där, ja. Ja, ni blev stora killar. Ni är jättesnygga tjejer också här. Ja. Känns allt bra nu? Ja. Ja, ni får ta igen er lite. Nu förstår ni, så ska jag träffa en tjej som heter Anna. Stora fannen. Hej Anna. Vad tjusig du är också. Alla är så tjusiga idag när de kommer hit och hälsar på. Hur är läget? Bra. Är det bra? Ja. Är det lite pirrigt? Ja. Du har rätt mycket intressen. Ja. Ja. Vad är det? Kan du räkna upp några? Jag vet inte om jag har tid att räkna upp alla, vet du, så mycket som du har. Bugg har jag. Får jag kolla lite? Visst. Kan du bugga med mig? Ja. Vem brukar du bugga med? Du har en partner eller buggar man själv? Nej, man har en partner. Han heter Pontus. Pontus? Ja. Och Pontus inte här? Ja. Är Pontus här? Ja. Wow, nu ska vi se Pontus om jag är lika duktig som du. En, två, tre, fyra. Och så, Vad tjusigt. Ja. Vem är bäst, Pontus eller jag? Pontus. Visste att du skulle säga det. Ja, jag har ju aldrig hållit på med bugg på det sättet, så att jag är ingen vidare på det där, men det verkar kul. Det är jätteroligt. Är det dans du vill hålla på med sen? Ja, dans, ja. Du ska bli tävlingsdanserska? Ja, och programledare. Och du ska varva däremellan alltså? Mm. Jaha, vad spännande. Programledare, ja det var Daniel här också som var först ikväll, han ville också bli programledare. Ja. Han hade lite programidéer faktiskt. Mm, har jag med. Du har det? Ja. Vad har du för programidéer? Jag vill vara som dig. Vill du vara som mig? Du vill ha sån här typ av program? Ja, Fruken Sverige, sånt där. Mm. Tycker du att jag sköter mig bra då? Eller är det någonting jag ska tänka på, tycker du, som jag missar? Har du några råd till mig? Nej. Du är jättebra som program. Ja, men vad snäll, tack. Men vad vill du leda för program då? Då vill jag leda Fruken Sverige. Ja. Och det är svårt, det är direkt sändning, vet du. Det är rätt tufft. Man blir väldigt nervös innan. Mm. Och så vill jag ha, om det finns fortfarande, ska små stjärnorna. Ja, men du vet, du kan ta över det, vet du. För jag kan inte hålla på hur länge som helst. Nej. Då kan ju du kliva in och ta över efter mig. Ja. Då har du varit här. Så jag heter Agneta 2. Agneta 2, ja. Hörru du, nu ska du vara en annan artist. Ja. Vad spännande. Vem kan det vara? Lill Babs. Jo, jag tackar. Hörru du, Lill-Babs, vad kan hon ha på sig? Hon har en blå kjol. En blå kjol? Nej, en blå klänning. Åh, är det den här snygga? Ja. Är det den? Ja. Den är jättesnygg. Åh, spännande. Mm. Hörru du, lycka till förresten på tävlingen här, buggtävlingen. Tack. Lycka till, Pontus. Han sitter där, han är lite nervös. Ja du, är du beredd då? Ja. Då ska vi få se Anna förvandlas till Lill-Babs!
pigga glada fåglar sjunger kvitt, kvitt, kvitt. Alla västanvindar leker glatt pappa. Alla sippor målar ängarna i vitt, vitt, vitt. Alla flickor provar ut sin nya hatt. Alla pojkar gläds att yllestrumpan av stumpan byts mot ljus melon. April, det gör ingenting att vintern varit svår. April, när du nu till sist slår ut ditt blonda hår. En vår är här igen och jag är kär igen. En vår, det är nog så att det är den jag väntat på. April infekterar mig med kärlekens bacill. April, dumma sillar, kan du lura vart du vill. Tommy tycker att du är lik svärmor också. Ja, det tycker jag verkligen. Du tycker det, va? Absolut. Hon har ju någonting som många av oss yngre artister saknar, tycker jag. Och det är den här kontakten med publiken. Va? Att man verkligen är, tittar ut i publiken och liksom sprider glädje som du gör här. Alltså. Och... Ta scenen med storm där. Ja, alltså, utnyttjar verkligen hela scenen. Hon, Lill-Babs, hon ber ju inte med ursäkt för att hon står på scenen, utan hon äger liksom hela scenen. Och det är precis vad du gör, tycker jag. Jag tycker det var jättebra och väldigt likt. Mm, ja. Strålande. Det var som en liten teaterföreställning där, Lina. Ja. Ja, Anna, jag tycker att det var ett väldigt bra framträdande. Jag tycker att du har lyckats plocka upp så många små, roliga och exakta detaljer. Som att vinka på ögonbrynen eller skaka på huvudet. Och det tycker jag, ja. Det är lätt att missa dem. Och de är bra. Och jag blir hemskt glad av att se dig. Lill-Babs vann ju Schlagerfestivalen med den här låten. Mm. Minns du vilket år det var? 60 tror jag. Eller 61. Jaha, tänk att det visste inte jag. Vilken koll du har. Och då var ju inte ens jag född. Nej. Jag tänkte om hon hade det med skaka på huvudet. Jag tänkte, har hon snott från Beatles, tänkte jag. Men det... Nej. Men det har hon inte. Men en annan kul sak, Tommy, eller hur? Ja, Beatles, ja. De har faktiskt... Alltså, Barbie har ju varit... Eller Beatles har varit förband. Till Lill-Babs. Till Lill-Babs. Alltså. Visste du det? Det är en stor grej, det är det. Nej. Ja, det är väl häftigt, hörrni. Ja. Visste ni det? Tänk att stoltsera med det. Jag har haft Beatles som förband. Mm. Ja, Lill-Babs har hunnit med en hel del. Känns det bra nu? Ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack, så mycket, Anna. Tack. Du förstår nu, Anna, så ska vi ta en liten paus. Men vi är strax tillbaka. I fyrans nya ficka. Hej och välkomna tillbaka till Småstjärnorna. Nu ska vi få träffa kvällens fjärde artist. Och det är Niklas Larsson. Yeah! Niklas Larsson! Hörru du, vad kommer du in med? Du får minsann ingen kram, grabben. Vad har du i handen? En orm. En
orm, jag bara så där utan vidare. Hörru du Niklas, det här var ju ett väldigt ovanligt husdjur. Yeah. Får man känna lite på honom? Bits han? Mm. Han bits inte. Nu kanske man ska passa på att varna alla där hemma som har orm. Ja, eftersom jag nu har spindelfobi så vet jag ju vad det vill säga att ha. Så nu får ni blunda. Men det är en liten orm. Du, den är fin. Mm. Hur gör du?